Tjena bagaren. Tjena. Bakar du mycket? Vad sa du? Bakar du mycket? Bakar mycket? Ja. Vad menar du? Brownies. Svär du det? Nej, det är för att du säljer ju sådana. Ja. Men jag vill gärna snacka med dig lite om det. Du kan gå åt sidan om du vill. Så. Säljaren är en kille i 20-årsåldern. Hur länge har du hållit på med det här? En månad, knappt. Hur mycket säljer du? 40-tal kanske. Ett 40-tal affärer har du gjort? Ja, men typ. Ja. Var köper du haschen någonstans? Alltså, jag är av vänner och langar i närheten. Mm. Och sen bakar du in dig kakor, är det din specialitet eller? Ja, specialitet, precis. Ja. Hur kom du på att börja? Det var struligt med pengar och visste inte riktigt vad jag skulle göra. Nej. Men ändå utvägen. Vadå struligt med pengar? Så jag flyttade hemifrån själv. Ja. Och så struligt med pengar bara allmänhet. Vad gör du när du inte håller på med det här? Vad gör du liksom på dagarna? I skolan. Ja. I gymnasiet eller? Ja. Vad tror du den yngsta är som du har sålt till? Runt 18 typ. Inte till barn då? Nej, alltså, det är klart det har hänt säkert, men det är inte jag. Har du sålt till barn? Den 18, det tror jag. Jag kollar inte lägg på folk. Nej. Som kommer, men det är, jag ser ju om någon är 12 och 14. Mm. Det säljer inte till folk som inte vet vad de köper. Nej. Risken för upptäckt, hur tänker du på den? Den är stor. Den är väldigt stor. Men alltså, jag har försökt så länge. Alltså, jag skaffar jobb och grejer och så blir man blåst på jobbet. Och så blir det bäst. Just nu känns det som den enda utvägen att göra det. För att jag vet inte vad jag ska göra annars. Hur mycket har du tjänat på det under en månad? 3000 spänn kanske. Ja. Vad tänker du själv nu när vi kom på det så pass lätt? Ja, det var ju lätt. Det var ju väldigt lätt för dig. Ja. Det hade inte varit svårt liksom. Nej. Ska man tänka om lite? Ja, risken är att det är ett sluttande plan. Ja, jo. Okej, det är bra. Tack så mycket.